Var kommer egentligen pengarna på banken ifrån? Vem skapar dem? Är det Riksbanken eller storbankerna eller vi själva? Det hjälper om vi först föreställer oss en tillvaro utan banker. Vi kan kalla platsen Veteland. Häng med! I Veteland äger Malin ett hus som Mikael vill köpa. Men Mikael kan inte betala för hela huset på en gång. Han kan inte heller ta lån. Det saknas både banker och pengar. Därför skriver Malin och Mikael ett kontrakt, ett skuldebrev. Mikael får huset för 1 miljon kilo vete som han ska ge till Malin i delar under 30 år. Malin äger nu ett skuldebrev. Om andra Vetelandbor litar på Malin och Mikael, då kanske Malin kan använda brevet för att byta till sig något. Till exempel en båt. Skuldebrevet har då blivit en form av pengar. Malin och Mikael har skapat pengar från en skuld. Nu tänker vi oss istället en tillvaro där det finns moderna banker och pengar. Här, i Pengaland, blir husaffären enklare. Mikael går till sin bank och ber om ett lån på 1 miljon kronor. Banken bedömer att Mikael kan betala av lånet och beviljar det. Banken skriver in i sina elektroniska register att Mikael blir skyldig 1 miljon. I samma stund skriver banken att Mikael har 1 miljon kronor på sitt bankkonto. Så enkelt är det. I slutet av dagen har Malin pengarna på sitt bankkonto. Mikael äger huset och har en skuld på 1 miljon. Här har banken gått in mellan Malin och Mikael så att Malin får pengarna på sitt bankkonto istället för ett skuldebrev. Men pengarna på Malins konto kommer inte från någonstans. De är nya. En del säger därför att banker kan skapa pengar ur tomma intet. Men man kan också säga att pengarna skapades från Malins beslut att sälja sitt hus. Ett hus som Mikael kunde använda som säkerhet för ett banklån. Pengarna uppstod alltså från en skuld via banken. Men exemplet från Veteland visar också att man kan se det som att vi själva skapar pengarna. Dagens dumhet då? Ja. Ja, det är så. Hur man lyckas alltså. Det är så. Ja, de blir tvungna att närma sig alltså, problemet, men de nämner liksom inte räntan. Var tog räntan vägen? Alltså räntan vägen. Ja. Och vad innebär den här räntan egentligen över tid? Mm. Ja. Det är lite märkligt. Ja. Skulle inte Dagens Nyheter veta det kanske? Mm. Mm. Och de pratar hela tiden om att det är vi själva som har hand om det här systemet. Ändå ska vi betala tillbaka till bankerna. Plus ränta. Mm. Mm. Och ju högre priser är det desto bättre för bankerna. Så det kanske finns ett visst eget intresse här av att profitera på det här systemet. Ja, och nu ska jag ändå tillägga att bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Det finns en anledning till att det är så. Och det är för att den utliggande skuldmassan är historiskt hög. Ja. Så vad Dagens Nyheter här håller på med, det är ju ren opinionsbildningstramstöt här, du vet, för att försöka upprätthålla förtroendet för banksystemet. Men det är ju också det fundamentala, alltså ägardirektivet som gäller egentligen för alla de större medierna. Ja, banksystemet går före allt. Mm. Vad mer finns det att säga? Ja, kanske att, återigen, vi själva som de säger, men om man inte kan betala, då är det plötsligt bankens hus. Mm, så är det. Mm. Och även om man skulle ha ett fullt betalt hus så är det ju faktiskt också så att om du inte betalar din fastighetsskatt, då får ju staten ta ditt hus och auktionera ut det. Så vad innebär du egentligen ägande inom ramen för det här systemet? Går det verkligen att äga någonting? Mm. Att Positiva Pengar dessutom fick in en artikel häromdagen i Dagens Nyheter i förhållande till den här filmen, det sa det. Ja, det säger väl vad det gör egentligen. Om vi återgår till Mikael som alltså hade fått ett lån på 1 miljon. Det Dagens Dumheter missar är att räntan på denna miljon ligger utanpå det nominella beloppet. Räntan har alltså inte skapats vid låntillfället. Så då kan man ställa sig frågan, hur ska Mikael kunna betala tillbaka den här ytterligare räntan? Om vi vänder oss till Malin som var den person som faktiskt hade fått med pengarna ursprungligen, så kommer ju inte Malin bara att ge Mikael pengar. Nej,
Malin vill tjäna mer pengar. Så hon kommer att spekulera. Hon kommer att köpa dyra tillgångar, till exempel ännu ett hus. Hon kommer att flytta pengarna utomlands, så kallad skatteplanering. Och många andra sätt att behålla pengarna. Så att de inte cirkulerar tillbaka till realekonomin, där de verkligen behövs. Till exempel för Mikael att inte bara betala tillbaka ränta utan även bara köpa mat. Poängen är att pengarna återcirkulerar inte på långa vägar i den mängd som krävs för att betala ränta och andra kostnader. Resultatet är att Mikael, eller hans arbetsgivare, eller staten, eller den som på något sätt behöver, måste ta ytterligare lån för att täcka räntekostnaden. Och som ni säkert förstår så är även detta lån en räntekostnad som ligger utanpå det nominella lånebeloppet. All skuld i samhället, som samtidigt är våra pengar, har alltså en utanpåliggande räntekostnad som inte kommer att kunna betalas utan att det tas ytterligare lån. Allt eftersom pengarna försvinner till räntekostnader dyker upp fler och fler finansiella mellanhänder som sägs ju förenkla och förbättra hur pengarna används, men även dessa är vinstmaximerande och innebär i slutändan inget annat än ytterligare belastning på realekonomin. Räntekostnaderna ökar över tid och så småningom blir systemet skuldmättat, det vill säga när merparten av alla nya lån går till att betala finansiella kostnader. Systemet är då dömt att gå under om inte kraftiga reformåtgärder införs. Under tiden detta tillstånd fortlöper blir samhället en galen jakt på tillväxt och kreditvärdighet för att betala räntor och avgifter. Vi behöver inte springa som råttor i en labyrint på jakt efter pengar som inte finns. Med en bankreform kan vi skapa en ekonomisk demokrati och ta tillbaka kontrollen över pengarna. Just nu är kostnaden över 400 miljoner per dag, över 150 miljarder per år som skulle kunna göra en enorm nytta för hela samhället. Gå in på vår hemsida defria.se och läs mer. Du har ett val att göra en förändring, här och nu.